Kan inte någon förklara av er? Ja, någon av oss kommer alltså bli tilldelad att vara chef över en arbetsplats. Och två stycken av arbetarna kommer vara slackers, alltså latmaskar. Så latmaskarna, de ska alltså göra allt i sin makt för att bara paja arbetsplatsen. De ska till exempel tända eld på soptunnor, sno folks möss till datorerna, de ska dupa på toaletterna. Och chefen måste då sparka de här latmaskarna då. Och sparkar den fel personer, då vinner slackers. Ja, tjena! Ja! Goddag! Nej, vänta! Goddag! Men jag kan inte göra det där, eller? Jag kommer slå dig! Men hur ser man vilken roll man är då? Fuck! Vi måste trycka servrarna här nu! Sprit! Hur dricker det? Men, ska du dricka sprit nu, Jolan? Men det ligger ju sprit! Oh, jag kan inte dricka det! Nej! Vänta! Lyckas, drack du precis här? Nej! Du jobbar inte du? Borde du ranna mig? Men va? Lyckas, ska inte du jobba? Jo. Varför kan man inte dricka ölen? Det är, jag hade ett dåligt uppdrag och det var att jag skulle dricka öl. Men jag är anställd. Nej, Lukas. Du är en slacker. Va? Du sitter och dricker öl på jobbet. Jo. Ja, du kan. Har du kissat saxen? Ja. Åh, jag är full! Är det därför? Ska vi kissa tillsammans, tror jag? Jag är packad. Vi kissar tillsammans här, du. Ja, det är vi. Men! Vem var som var full? Nice. Hallå! Va? Där sitter du skit, ja. Jag vet du var... Men du, vad är du för chef? Ärligt talat, vad är du för chef som kommer in när vi sitter och skiter här? Seriöst. Vad är det för fel på dig? Vi har egen tid där inne. Okej. Låt. Kan du, måste du vara så jävla på hela tiden? Kan vi skita i fred? Tack. Fan vad jobbig han är. Vänta. Nej men. Vad är det som händer? Vad fan händer? Varför är det så detaljerikt? Lyckas? Vad i helvete gör du här inne? Du, kolla! Nej! Varför var det så jävla roligt? Vänta, jag måste kolla igen. Jag är klar nu, tror jag. Ja, du är klar. Jag hoppas jag är klar. Ja, okej, får jag ta så här. Nej, tänk om det här var en riktig arbetsplats. Herregud. Nej, nu gjorde jag det igen. Nu gjorde jag det. Åh, det är så barnsligt, jag älskar det. Elias, du kommer inte ut från bajslukten. Nej! Så! Nu är jag klar! Ja, ah, perfekt! Har du bara... Jag ska tvätta händerna lite nu. Men skit i tvätta händerna! Nej, du behöver inte tvätta händerna. Jag måste fan ha det som händer? Vad är det för jävla arbetsplats? Jag orkar inte. Jag ska på ett dokument här. Jag orkar inte. Vad är det för jävla spel? Du måste skriva på det. Jag orkar inte. Så. Ej, vad gör du? Du, gå och jobba nu för fan. Så ja. Nej, fuck. Vad gör du, Julian? Kolla här, Luke. Kolla här. Kommer! Men det är ju kaos det här. Det här spelet, vad fan är det som händer? Jag orkar inte. Så här vill man ju att det ska vara på alla arbetsplatser. Fan, Lukas, vad håller du på med? Va? Jag jobbar. Nej, du. Jag ser ju att du släkar. Nej, har inte du. Du, klapp. Ja. Följ mig. Nej, följ mig. Vad jobbar du? Vänta. Vänta, lyckas stå still lite. Nej. Vad ska du? Ja. Hallå, nej, det var ingen in. Ja. Varför knackar du på dörren? Nej, men hur fan öppnar jag? Vi möter. Vi måste komma till mötet. Kom, Lukas. Men stäng av. Så kommer sent här.
Ja, det var dåligt. Oh. Nej, Lukas, vad gör du? Nej, jag skojar bara. Det var ett skämt. Slog du någon? Har ni sett något som är lite suspekt? Den där servern är fan av. Jag såg Timmy stå och dansa i köket. Ja, yes. Kan jag få be Lukas att ställa sig? Nej, Julian, dra! Ja. Vi skulle Lukas, kan inte du vända ryggen mot alla? Ja, oh, där har vi det. Vad hände? Vänta, vänta, vänta. Var jag på ryggen? Eller vadå? Jag fattar. Var jag på ryggen? Märkans rumpa. Nej, nej, men... chefen, får de göra så här eller? Ja, jag Lukas, det står att du är säker på ryggen. Vad är det för sjukt? Det står att du är slacker på din rygg. Nej, det gör det väl inte. Jag är inte slacker. Lukas, kolla här. Någon har satt en lapp på dig, Lukas, där det står jag är slacker. Ja, men det betyder väl inte att jag är slacker? Lukas, den här satt på din rygg. Kolla. Ja, men, kolla på den enda och sen. Ja, men vem fan har satt den på min rygg? Kolla här nu, kolla här nu. Ja, jag tycker också. Hej! Kolla här nu. Chefen. Inte på mig. Alltså, vad är det för möte? Ja, men kom igen nu, grabbar. Men, Blurris, du är väl inte så dum nu så att du tror att det är jag som är släker? Det tror jag ändå lite kanske. Du var inne på toan, du drack öl. Nej, men jag hade ett uppdrag, vet du vad? Jag hade ett uppdrag som var att jag skulle dricka öl. Resten har varit staple, har jag gjort. Jag har varit inne på datorn. Nej, men sluta klappa nu. Vad gjorde du på datorn? Jag måste bara fråga Timmy. Du satt ju och sket väldigt, väldigt länge. Ja, men jag... Nej, men vad gjorde du på datorn? Först hade jag staples. Och sen laddade jag ner en grej på datorn. Alltså, inget konstigt. Alltså. Jag släcker och blir sparkad. Nej, men ja, chefen, vad gör du? Ja, han var riktigt släck. Så han nu blir bara... nu får du mycket skräp. Du järnitar. Du järnitar. Örfil på honom. Vad är jag järnitar nu? Ja, du måste... Hej, Lukas. Ja? Det ser lite smutsigt ut här. Vad ska jag göra, chefen? Nej, jävla Lukas. Vad ska jag städa? Men jag har ju fått spark igen, bara fan inte städa det. Hör du mig? Hör du? Du hör inte mig nu? Nej. Jo. Jag hör inte mitt kaffe. Jaha, så jag kan prata. Här får vi... Men får vi måste städa. Här, du ser ju... Hej! Det är min mugge! Nu kör vi! Det här är min mugge. Vad gör man? Nu kör vi, Lucke! Ja, nu kör vi! Åh, man där! Lucke, nu kommer droppet! Kom här! Nu kör vi, Lucke! Yeah. Så, vi får sparken. Jag gör redan på sparken, det är superlugnt. Men, Blurris, hur går det på din arbetsplats? Ja, det känns inte som någon jobbar. Jag är så jävla pusho, vad är våran chef? Ja, det ser inte ut som någon jobbar. Vilken ska jag ta, vad heter tjej? Vilket kaos. Det här var ju jätteroligt. Men det här är ju fantastiskt, gänget. Det här kanske blir nya... Det är det nya Among Us. Ja, det kan ju bli det faktiskt. Nu är det lite kaos i början, men nu lär vi oss. Det här ska vi städa. Vet du vad? Där slänger vi. Så ja. Hör du? Nej, men... Lite dansa på den. Jag älskar att du har lapp på din... Jag suger, står det bara... Nej! Ta bort den lappen, får jag se. Vem fan skriver du lappar? Det står jag suger. Vad har lappen? Stå still då, gubbe. Så. Nej, men vad fan? Det är ju mobbning, på riktigt. Tänk om det här var... Tänk, det här är arbetsplatsen. Efter det med Julian. Efter det med Julian. Ja. Du måste stå där med... Lukas, du måste stå där med chefen, tror jag. Ja, det måste du göra. Jag måste kasta den här. Jag tar skräp här. Så. Får jag säga en grej? Ursäkta, allihopa. Får jag säga en grej bara? Lukas heter jag, era nya vaktmästare här. Det är jag som... Jag som står för renhållning på kontoret. Så skulle ni kunna sluta skriva såna här taskiga lappar och slänga på golvet. Och det gäller gäller er alla. Varför? Sitter du och spelar?
Om jag gör. Vänta. Så här kan det inte se ut. Ja, det här är min. Niklas, kolla här. Jag har fått lite skit i sig. Det är så svårt. Skicka fax. Typ ingenting. Ja. Nej, det är ju lite sus. Du? Ja, men jag är så förvirrad. Första gången. Jag vet inte vad jag ska göra här. Jag har en fråga. Vad är det för spel? Hur funkar det? Det står där, släkers kvar. Ja, jag var släker. Tja, du har ingen ny uppgift. Någon som ringer dig? Nej, nej, jag håller på att klara det. Slå mig. Nej, jag ska klara det. Slå mig. Ja. Nej, nej. Använd telefon. Någon ringde. Nej. Ja, men alltså. Varför kan jag inte... Nej. På damerna. Lukas, skaffa ett riktigt jobb. Gör nu. Uff, barnsligt. Aha. Jag är inte med på man öppnar dörrar. Nej. Nej, men jag missar ju mötet. Vad är det som händer? För fan. Hallå. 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 Alltså jag skojar inte. Hur fan är... Nej, men jag vet ju inte hur man gör. Jag trycker på allt. Lås upp. Lukas! Vad i helvete, det är möte? Lukas, vad gör du på damerna? Jag blev inlåst på toaletten, på damtoan. Lukas, det står ladies. Vad står det? Du är inne på ladies. Du är inne på tjejerna så lätt. Ja. Kolla här då, kom. Mm. Lukas, har du något du vill berätta eller? Nej, jag kan inte göra det en gång till. Jag gör inte det. Det är precis av, som live-podden ass. Ju. Av ren respekt så gör jag det inte. Alltså, chefen måste sparka någon om 10 sekunder. Ja, hur många är det kvar? Det är en släkare kvar. En specialist. What? Jag tror jag måste kolla här nu. Vad är det som händer? Nej, du missade mötet ju. Jag blev inlåst på toaletten. Tack så mycket. Timmy fick sparken i alla fall. Ja. De där byxorna, alltså, det framhäver din rumpa. Ja, vi fick sparken. Det var nog rätt rätt. Alltså. Sluta snurra, jag vill se ditt ass. Vem är den sista släken? Så. Chefen. Du har varit katten här, alltså. Elias. Elias, ja, kom, server. Kom. Här, garderoben. Ja. Stäng, stäng, stäng. Men jag vet inte, bara stänger. Hur är det? Har du bajsat? Kom här, chefen. Vad gör du? Har du bajsat? Chefen! Hör, kom här. Ja. Stäng, stäng dörren. Stäng. Jag vet inte vad man gör. Det går inte. Det går inte. Du? Ja. Ja. Är det du som är slacker? Jag är inte slacker. Hur fan är det då? Jag jobbar! Ja, det är bra. Ej, slagsmål! Kom då. Han ligger med sig. Sänkta det va? Plocka upp allt skräp. I en låda. Fan vad ni ska ta. Du får fan plocka upp det alltså. Stängs ner. I lådan. Bakom. Va? Är det inte lådan här för dig? Är det bara för mig? Då. Nu, chatten, nu håller vi rent här. Jag vet inte vad min uppgift är riktigt här nu. Ära nu. Du ska bara plocka upp skräck. Jo, men vad tjänar jag på det då? Jag har fått sparken. Just det. Vänta, ska vi se. Okej, nej, du har kvar den. Fuck you. Nej, har jag något på ryggen? Vänd dig då. Vänta, vad står det? Vad står det? Vänta, slap my, vänta. Vad står det? Jaha. Plocka upp den här då. Jaha, är det det där står? Jaha. Nej. Nej.
Hej. Nej. Vad gör du? Haha. Haha. Läger här. Vad säger du? Nej men, vad står det där? Nej, du är ingen. Den stod på din strax igen. Va? Kolla, den här stod på din rygg. Den. Oj, vad sa du? Nej. Slap my ass. Ja, vem skriver så? Var du som hade skrivit den? Nej, det var faktiskt inte jag. Lukas. Vem är det som är chef? Lukas. Vem är det som är chef Blurris. Egentligen? Det är Blurris. Vad är du då, Lin? Skriver du också lappar? Herregud. Vänta, stå still. Du har något på ryggen. Vänd dig om. Mm. Bort han. Så. Där. Ja, den slänger vi direkt ner i soporna. Lukas, jag ser att du har en lapp på din rygg. Ta bort den. Vad står det på den? Ja. Du kan få se själv. Det har ett virus som gör att jag inte kan använda den. Vill du komma och fixa? Vad har du den? Röv. I arbetsstationen här borta. Ja. Hur gammal är du, Lamp, egentligen? Ja, det var inte jag. Det jo, ja, men vänta, tror du är så lätt lurad, eller? Hur gammal är du? Luke, jag har mycket saker att säga dig, komma. Ja, men, så men, jag måste gå och prata privat, komma. Så. Nej, jag vet att det var Lin. Jag vet att det var Lin. Jag måste ta privat där. Han står där. Jag kom in här. Det är privat. Yes. Vänta lite, jag ska bara kolla så ingen hör oss. Annars då? Varför är det här så jävla roligt? Varför är det så? Alltså jag orkar inte. Nej. Är du glömt inte bort att låsa va? Okej, vi kör, du får inte skratta nu då. Ju längre vi kör desto roligare blir det. Inte skratta. Tysta leken. Ja, nu är det din tur. Annars då? jag kan inte rå för det. Jag kan inte rå för det alltså. Jag vet inte varför det är så roligt. Åh oh, gud. Nej, jag orkar inte. Det här, vilket, alltså han är ju ett geni han som har gjort det här spelet. Ja, tack, vad gör du på datorn? Varför står alla här? Kolla på när... Vad fan är det mitt papper? Har någon snott mitt papper? Men jag har ju skrivit ut dig. Var tittar man det då? Är det vi någon skrivare eller så? Jag tror det är strax. Ja, där. Du har jobbat där 25 år. Du är sämst anställd. Vad fan är du skriva nu, sa du? Du vet, jag är han de har kvar för att han har jobbat här längst. Ja, exakt. Han man inte kan sparka utan att facket kommer och liksom ställer till. Ja, nu får de ändå klara det. Herregud. Vi sätter oss här och så kollar vi. Så. Ingen inlås på toan nu. Jo, det var det jag tänkte inleda med. Att Julian satt sig och bajsade och klampade mig. Det är det jag menar. Han har bajsat och klampat mig med. Men, ja. Kolla här, kommer han. Jag var bara på toa. Ingen mer så. Alltså, var... Frågan är om det är Julian. Han har varit på toa hela den här. Och fråga Lucke varför. Du kan fråga Lucke varför jag var på toa. Lukas, hjälp mig. Nej men varför ska vi börja ifrågasätta varför folk är på toaletten? Det kan man ju räkna ut själv. Han har varit på toa jävligt mycket. Jo, men ja, nu men... är det så att han har en sån dag idag. Aha. Ja. Det var chili con carne och tacos igår. Chili till frukost. Ja, det var det. Vita bönor och nej, så illa luktar inte. Ta det lugnt där va? Nej, nej. Usch. Men har ni något viktigt att ta upp på mötet? Har ni hittat släken eller vad? Vi måste ju sparka en nu. Kolla, ja, jag vill sparka dem uppe så snodde min datamus. Sparka Lin, hon dansar bara. Jag har gjort jättemycket. Lin har dansat mycket. Du har typ stuck sig när någon random bara som går och snod min datamus. Ja, hörru.
Jag har något att säga. Jag såg bokstavligt talat Klemp gå fram till min stapler och sätta in den i gelé. Klemp! Men herregud, men det ska jag göra, jag är själv. Ja, exakt. Men det var ju bara ett prank, för fan. Det är lite sus. What a prankster. Så lite sus där, Klemp. Men lite öl, eller? Nej, vart är det öl? Jävligt, faktiskt. Ja, men vart finns det öl? Och jag tycker vi klappar för öl. Hallå, vart finns det öl? Jag vet inte. Ja, jag har dansat, men det är ju inget här som slackers gör. Jag dansar ju bara för mer feeling i det här. Det är inte riktigt vad du men ärligt, skickade ju klämpel strax så snodde min datormus blurris. Jag har fått blurris designade och sen har jag lagt det på men du har sprungit rätt mycket så ut som du gjort saker. Men... jag har gjort saker. Det är, okej. Okay. Staxen och... ja. Men skicka staxen. Du fick virus det tog... som designade ett papper. Ja, och jag fick... jag fick en datamus stulen då. Alltså, jag nästan hela rummet. Jag lägga till. Så jag satt med Lukas på toaletten. Ja. Jag vill bara lägga till att min öl kom från Lion Bar, så det klärar mig. Ja, men då, okej, men okej. Och de säger klockan 2. Ja. Ja, vi kör en chansning. Nej. Ja, det var Lukas och Julia. Så ja. Alltså jag visste ju inte ens att jag var. Jag fattade ju ingenting. Men för det här var ju fantastiskt roligt alltså. På riktigt. Shit, vilket spel. Ja, vi är redo. Vi kör en till. Det är alltså seriöst. Seriöst, vad är det för spel? Fruktansvärt roligt. Spelet, om inte jag minns fel, kostade typ $7 eller någonting. $6-7. Värt varendaste liten krona. You're a manager. Nej, Julian. Nej, är Julian chef? Vit chef. Nej, fy fan. Vit chef. Vit chef. Men vet ni vad? Lukas. Ja, vad är det? Vad händer nu? Möte? Okej, vi kör möte direkt. Möte. Ja. Hallå. Jag satt mig längst fram för jag är en duktig anställd. Nej, det var ingen. Jag ville bara prova. Kör nu. Okej. Nej, men vad fan. Men jag var bara tvungen att kolla hur det funkar. Hur byter man chef? Det är timer där, du måste vänta 2 minuter. Ja, 2 minuter så byter vi chef. Jaha, man kan rösta där, det är ju fantastiskt. Shake hands. Skitsamma. Hörru. Ja. Jag bara skaka hand med dig. Absolut. Det där, bra jobbat. Ursäkta, fikarummet, vad är det någonstans? Jo, men... tack för förtroendet. Du, ska du med på en... ska du med på en fika? Ja. Men sluta med, okej, jag får se. Det var fel rum, eller? Chefen, vart är fikarummet? Ja, chefen, Lukas gör inget jobb. Jo. Nej, jag vet. Jag har gjort det. Lukas bajsar bara. Timmy, skaka hand med mig där. Hur är det? Julian, skaka hand. Julian, du måste signa där. Vi skriver under. Ja. Så, det gjorde jag min task för idag. Tack så mycket. Yes. Hörrni. Lukas, vart är fikarum eller va? Nej. Nej, jag vet inte vad det är. Det är Sofis. Seriöst. Använd då. E-mail. Vänta. Jag är lite med dem. Ja, kan jag skicka till någon här? Nej. Går det eller? Nej. Jag kommer han in till. Kan du knacka innan du kommer in, eller? Hallå? Vad händer? Hallå? Vet du. Va?
Vet du vad? Jag gjorde det där, Julian. Jag lovar. Jag är faktiskt anställd. Jag var bara tvungen att testa ciggen. Gick du in och rökte på mitt kontor för att visa en dominans här? Timmy, ja. Okej. Ja. Tack. Tack. Ja, du gillar det. Vänta. Om du börser 8. Nej, men vad fan? Kolla, det brinner det här. Hallå, det brinner. Hallå. Det brinner där. Det brinner här. Det brinner. Det brinner. Plocka upp mig. Lukas, du var ju fan här. Helvete. Nej, jag har inte gjort det här. Det kan jag säga. Lukas. Men jag såg det. Nej, stå ut, Julian. Ja, det är fan möte också. Nej. Va? Va? Nej. Du har varit så, ja, men du har varit så sus. Nu får du städa. Nej, det var bara för att jag ville rösta ut han, alltså. Jag bara för att jag ville rösta ut han. Gå och städa, gå och städa. Det är smutsigt. Gör det, Lukas. Ja, exakt. Aj! Aj! Det är lugnt. Nej, det är lugnt, det är jag. Kapper. Släpp mig. Släpp. Men vad gör du? Vad gör du? Släpp mig! Lukas, du är assistanslån eller nåt? Julia, nej men vi ska inte slåss här nu. Julia? Hon slår mig, hon jagar mig. Men kan jag få ställa en fråga till chefen bara? Ja. Pappers... Ut ur kontoret, hörni. Hallå. Kan du visa mig vad pappers tjocklek på fyllningen, eller hur man löser det? Jojo, här. Håller på med. Här ligger det papper. Jaha. Skulle jag tro. Pappers. Och så stoppar man ju den här. Vem strimlar mina papper? Nej. Pappers tjocklek på. Det var mitt papper. Ja, men Lukas, vem sparkar vi? Vem tar vi? Tar vi Timmy? Vi tar Timmy. Ja, gör det. För det är inte jag, det kan jag säga. Kallar du på möte så får vi ut dem. Ja, vad det är möten då. Ja, allesammans. Vilka senare? Den som är sen åker. Jag satt mig här och betraktade vad som hände. Jag vill bara lägga till att jag var först. Ja. Blurris. Jag kommer hit. Jag hittar inte. Ursäkta chefen. Jag är lite bajsnödig. Så att det går från sig. Kolla. Här har vi nog 2 släkhus skulle man kunna tro. För kolla. Det är 3 specialister kvar. Bland oss. Aha. Ja, men hallå. Och så 2 slackers som om jag skickar så är nästan 50-50. Lukas är assistenten där bak. Han är en duktig arbetare. Jag har... Så det är väl sagt att... Eller ja, men jag har... Nu kanske ni tänker att jag är misstänkt här. Jag har rökt på chefens kontor. Ja, det har jag gjort. Och det var bara för att visa dominans bland alla andra liksom. Och det var bara för att testa hur spelet fungerar. Så ja, chefen, fortsätt ut. Ja, exakt. Ja, men det är sagt till jag... Då rycker du ut ur leken liksom. Ja. Nej. Ja, nej. Det var ju fel. Det var fel. Ja. Oj då. Men hallå. Då är det 50-50. Du är så förknappad. Nej, men vad? Kan ni göra en omröstning så att jag får bli chef? För jag vet exakt vilka släker som är. Vi måste vänta 2 minuter. Ja, men vi måste byta chef efter en viss tid. Är ni alla med på att jag kan vara chef? Ska du byta ut mig? Ja, då åker ju Blurry så lite dålig. Kläm. Nej, men du, jag sparar ju dig. Jag vet ju att du inte är. Eller är du? Kan en släke vara chef? Nej. Nej, exakt. Rösta igenom. Rösta mig. Drama. Catfight. Slår du mig? Slår. Kopieringsutskick. Fattar ju inte det här. Han slog chefen. Här. Så. Alltså jag är så dum i bollen alltså. Hit med dig. Här är ju skrivaren. Så. Då har jag gjort en kopia av lägg försäljningsrapporten på Clamps. Nej. Exit. Okej, nu fattar jag lite hur man gör. Lägg försäljningsrapport på Clamps skrivbord. Ursäkta, jag ska lägga rapporten här på Lämpstation. Ja. Det gick inget bra.
Han är klar liksom. Nej, det gick inte bra. Nej. Men jag måste göra en grej här. Oj. Ja. Men det, han måste ju jobba lite. Timmy, du ligger krämsmus här. Timmy, du är ju släker. Nej, men jag la lite gelé här bara. Ja, men det varför det är det ju fruktansvärt dumt. Nej, men jag vet inte. Julian. Varför tog du krämsmus? Julian. Timmy. Jag såg Timmy lägga gelé på hans Julian. Mus. Fan, vad äcklig mening. Ja, det kan jag faktiskt säga. Ja, jag håller med. Duktig, bra, snyggt. Och Lucke, det gick ju och lekte där borta, man. Ja, jag tror fan det är Lucke. Ja, Lucke. Lucke gick och snodde en mus där borta. Och Timmy satt och le på en... Lyssna. Lyssna här nu. Jag kan inte vara din assistent. Sådär. Lyssna här nu. Det är inte jag. För jag har gjort massa uppdrag. Jag har kopierat grejer. Jag har lagt försäljningsrapporten på Clamps skrivbord. Okay. Jag tror faktiskt det är Linn som är... Hon är där utrustad. Jag är redan ute. Det var inte jag. Exakt. Och därför menar jag Clamp. Nej, men vad? Nu håller du på att vela här. Vänta. Luris. Ja. Komma. Vi ska ha chefsmöte här. Ja, yes. Ja, Lucas, du blir medförfattare. Vi spelar inte oss själva. Men vänta lite. Clamp. Har alla varsitt skrivbord? Ja, det har de. Ja, har du. Du har ett eget skrivbord där. Ja. Har du gjort det då? Har du pillat med den nu, eller? Nej, men det där var Timmy. Ja, men, hörru. Det är inte ens... Vad fan är det här om? Din stapler. Du har gelé. Han la det där. Har du prankat mig, Lucas? Ja, du kom här. Kom.